lämna de här killarna. Jag vill bara bli klar med henne. Vi kan spela Payday eller? Ja, eller något annat. Hur stort är Payday då? Jag vet inte. 70 gig sa jag, Robin. Kan jag ladda ner det? Jag inte ladda ner det, är bara sex, det är bara 670 gig. Det är 670 gig, men har du en terra SSD eller? Jag har inga SSD. Vad sa du? Ja, jag sålde ju den. Sålde? Varför sålde du den? Ja, vet jag, fick mycket pengar. En gamer som säljer en SSD-disk så att man kan sitta på en HDD, det känns jävligt möjligt alltså. Men jag har ju sagt till flera, så länge jag haft den där datorn, att det är här SSD. Ja, men jag visste... Nej, jag visste att du inte hade en SSD, men jag visste inte att du hade haft en SSD som du sålde. Ja. Jag trodde du drev med oss. Ingen har ju inte SSD. Ja, det har jag inte. Men det är en terra. Jag har en Google Earth liksom, hon sitter på SSD.